Sänder en tanke till alla er som färdas runt i natten, i städer och i byar, mot en gudsförgätten skog, i skepp och oceaner och i kärnan av vulkaner. Alltid finns det någon själ som satt sitt liv på spel. Nu är det vårat uppdrag att det inte ska gå fel. Jag sänder en tanke till alla er som sitter bakom ratten, i ensamhet med andras liv och lycka i sin hand. Ni möter horisonten med vår ovisshet mot fronten, men landar ofta säkert på en känd destination. Nu ska vi förmedla trygghet till en ny generation. Var finns den känslan? Som vi behöver. Var finns den känslan? Och vad blir över? Känslan, och vad blir över?